Hallå Henrik! Hallå Ola, hej! Hur är läget? Det är alltid bra med mig. Det är första dagen på semestern så jag är Och så börjar du glad och nöjd. med intervju här, för du är lärare va, i vanliga fall? Det stämmer, jag är gymnasielärare, jobbar inne Just i det. Lund. Men det är inte därför vi kör denna intervjun, även om jag har pratat en hel del med yrkesfolk under vintern, utan du är ju oppositionsledare i Hörby. Det gör det också. Det är en väldigt spännande roll kan jag tänka mig. Ja, det är ju allting relativt som jag brukar säga. Utveckla, vad menar du? Ja, det är ju opposition och opposition. Det känns stundtals som att man tillsammans med sina partikamrater ändå driver kommunen som det ser ut nu med tanke på Ja. det styret som vi har. Ni är ju en oerhört speciell kommun. Det har ju hänt så oerhört mycket under den här mandatperioden. För att vi hade ju makten förra mandatperioden och sen efter valet så tappade vi makten och då gick Sverigedemokraterna in och tog över makten. Det stämmer. Vad gör det med kommunen? Berätta. Ja, alltså för det första, vi har ju två helt olika sätt att driva kommunen på. I 4 år när vi styrde så satte vi agendan. Nu är det ju mer eller mindre en tjänstemannaprodukt. Med viss krydda då av ärenden som har kokats ihop hemma på kammaren hos kommunalrådet utan någon som helst beredning. Så att det är lite oklart att veta vad som ska hända när man väl kommer till kommunstyrelse och kommunfullmäktige. Men det har ju varit det var ju en väldig personalflykt, i alla fall bland chefer och liknande i början. Har den avtagit nu? Ja, nu har väl alla som kan slutat, så att den har väl då mer eller mindre avtagit självmant lite grann. Nej, men det har varit ett stort problem de här åren som har gått här sedan senaste valet. Det har varit ett enormt kompetenstapp. Erfarna, duktiga chefer som då har av olika anledningar då valt att avsluta sina anställningar. Sökt jobb ofta i våra kringkommuner, så det är ju bara att skicka en massa gratulationer till de kommunerna. Hur märker du det som ändå var med i förra mandatperioden och kan liksom överblicka organisationen? Hur märker du att det här kompetenstappet har skett? Allting tar ofantligt mycket längre tid. Ärendena är inte beredda så som man önskar. Ofta saknas handlingar. Budgeten rent generellt, men även om man tittar på nämnder och styrelser, det är inte så bra efterföljsamhet. Och det tror jag också ligger mycket grann i kompetenstappet att verksamheterna vet inte riktigt eller har inte riktigt förmågan då att driva verksamheten på det sättet som politiken önskar. Det finns ingen ledning så att säga. Alltså som oppositionspolitiker måste det ju vara jättesvårt att hantera en situation som har uppstått i Hörby eftersom ni måste ju också så att säga möta tjänstemannaorganisationen som finns. Ni kan ju inte gå på den för att det politiska styret har sådana brister. Hur liksom håller ni fokus på att inte det blir en diskussion om tjänstemännen utan en diskussion om politiken? Ja, det är ju en oerhört viktig aspekt som du nämner, men vi försöker vara så aktiva som möjligt när vi väl kommer till fullmäktige med interpellationer och motioner och enkla frågor, lägga ansvaret på de som ska ha det. Vi är också mitt uppe i en organisationsförändring som också ställer massa frågetecken där vi socialdemokrater, i alla fall för egen del, känner man inte jätteinsatt då informationen är lite bristfällig. Så det är lite oklart hur organisationen ser ut stundtals. Men vi försöker göra allt vad vi kan för att lägga ansvaret på de som ska ha det vill säga politiken. Jag har ju pratat med väldigt många, eller väldigt många, jag har pratat med kollegor till dig runt om i kommunerna som också sitter med Sverigedemokrater i maktpositioner. Och de klagar just på det här med insynen, att man stänger för insyn. Är det någonting ni upplever också? Ja, det känns lite grann som en återgång till när Moderaterna hade makten innan oss. Att allt fler beslut tas i badtunnan om man får raljera lite grann. Och mycket under bordet och så vidare. Och det är ju ofta vi kommer till möten när det slängs upp nya ärenden på agendan och det fryns åt oss om man då begär inläsningstid och så vidare. Budgetberedningen här nu. Det har förändrat arbetet helt och hållet kring hur vi arbetar med den och där har vi mindre insyn. Det är färre träffar. Jag vet att majoriteten träffas mycket ensamt då med tjänstemän och så vidare.
Det ställer ju helt andra krav på oss som opposition nu än vad det kanske har gjort tidigare. Och det är väl ett arbetssätt som jag och mina partikamrater får liksom... Ja, det är väl en process vi också behöver växa in i. Men du, Henrik, vi kan återkomma till det här med Sverigedemokraterna senare. För jag tänker att vi ska lyfta en annan aspekt som ju är aktuell både nationellt och jag vet har varit väldigt uppe på agendan i Hörby. Och det är ju det här med trygghetsfrågorna. Ni har ju haft en diskussion i kommunen kring tryggheten. Hur har den utvecklats de senaste åren? Ja, men det har vi haft. När vi hade makten förra mandatperioden så arbetade vi mycket med förebyggande åtgärder då som hade tagits bort av det tidigare moderatledda styret. Och nu är vi tillbaka där i den vevan igen. Att det här med förebyggande arbete är ju inte något som satsas på. Det är lök på laxen som kommunalrådet faktiskt har sagt vid tillfället. Det är ganska anmärkningsvärt. Det visar ju sig att de första mätningarna som gjordes efter de här stora insatserna vi gjorde med förebyggande åtgärder har ju visat att det faktiskt går åt rätt håll. Mm. Nu har du stagnerat någonting. Och aktuella frågor idag gällande trygghet, ja det pratas inte så där jättemycket trygghet egentligen längre. Utan det är mest en fråga om övervakningskameror hit och dit och så vidare. Och det raljeras fritt från majoriteten om att ja, vi borde få bestämma helt själv vad vi ska ha kameror och så vidare. Så att jag tycker inte att den diskussionen är den ger ingenting för tillfället. Men vi har ju lagt istället då vår budget innebär ju bland annat större satsningar på både skola och äldreomsorg, eller skola och vård framförallt. Och därtill då socialnämnd med förebyggande insatser och så vidare. Och den biten tappar de ju helt som det ser ut idag. Utan det ska bara slås med batong och det ska vara ordningsvakter och det ska vara allt möjligt. Va? Men man missar den viktiga biten, kärnan i det här skulle jag säga. Er kommun är ju också, består ju av väldigt mycket mindre orter än många byar och så. Det är mycket landsbygd. Hur jobbar ni för att hålla ihop kommunen? Ja, men så är det ju. Till ytan är ju Hörby kommun ganska så stor. Och där är ju orter då ja, väldigt, ibland ganska långt från tätorten och i olika väderstreck så att säga. Så det är ju en stor utmaning. När vi la budget förra året så valde vi att omformulera fokusområden och så vidare som kommunen ska arbeta utifrån. Vi formulerade som att hela kommunen ska liksom leva. Majoriteten är ganska tydliga med att ja, men tätorten är en sak och landsbygden är något helt annat och så vidare. Och vi försöker ju både men via de verktygen vi har liksom fixa de här bryggorna emellan. När vi styrde så gjorde vi en stor skolstruktursutredning. Det är ju alltid en delikat fråga i landsbygden. Ja, den är jobbig. Ja, men det är ju det. Och där får man ju väga de olika perspektiven mot varandra. Ska vi bara prata pengar eller ska vi prata pedagogisk kvalitet och så vidare? Det är ju en liksom en konflikt där ju. Som vi vill diskutera. Så säger jag inte att det ska ligga sina landsbygdsskolor, vilket man alltid blir anklagad för. Tror jag att jag har nog aldrig sagt... Men jag har blivit anklagad för det x antal gånger. Men den frågan har man ju lite grann begravt. Nu har man ändå gjort lite grann från SD Moderater i den riktningen som vi som den här utredningen visar med hopslagningar och så vidare av skolor. Men det vill man ju såklart inte erkänna. Att de har ju inte gjort den utredningen själv. Det hade de aldrig kommit på. Men där finns väl, ni har väl en utmaning i Hörby. Nu får du ju rätta mig om jag har fel här. Men jag vet att ni hade väl tufft i socialnämnden med underskott och så. Eller? Ja, det är ju en återkommande problem så att säga. Vår anledning till att jag ställer frågan är att min bild är väl att hade ni inte fått statliga stöd så hade kommunens ekonomi varit väldigt mycket värre än vad den är idag. Så är det ju. Så är det ju verkligen. Och liksom gör man någonting från M och SD för att ta hand om de liksom strukturella underskotten som finns i kommunen? Vågar man ta i de puckarna eller om man bara surfar på vågen just nu? Ja, det är en bra fråga, Ola. Jag skulle vilja säga så här att styret har ju, fokuserar ju inte så där jättemycket på begreppet budget egentligen. Utan de tittar ju bara på kostnader.
Och det är rätt så spännande. Och där får man ju, det är ju alltid en debatt vi har. Men varje månad i kommunstyrelsen, kommunstyrelsens arbetsutskott, så har man det vi kallar för kostnadsuppföljning. Man tittar på exempelvis nu i juni. Okej, så här mycket har kommunen kostat i år, i juni, och hur mycket kostade förra året? Och då är målet att det ska vara samma eller mindre. Och det är enligt mig ett problematiskt sätt att driva det på. Bakom de där kostnaderna finns det ju värden. Det är de vi ska diskutera. Helt. Och där ligger det ju bland annat det här landsbygdsskolornas bevarande, kvaliteten i äldreomsorgen, etc. Som är frågor som har begravts. Det är ju en direkt nedskärning. Alltså att jämföra med föregående år nominellt, så att säga, i absoluta tal, det blir ju nedskärning år efter år med ett par procent om anledning av att kostnader ökar och löner ökar och så. Så är det ju. Det är ju frågor vi driver hårt i nämnden och så vidare. Det är ju klart att de måste få kompensation för indexuppräkningar, lönehöjningar och så vidare. Men det ska alltså tas inom ramen då i de flesta fallen, hävdes det. Och då blir ju frågan, vad är det då vi ska skära ner på? Och där får man ju aldrig några svar dessvärre. Nej. Det blir osthyven som det kallas. Ja, det är ju det. Sen kallar de ju det för effektivisering, modern typ. Men det är ju inte det är i verkligheten, utan det är ju en besparing. Och den slår ju hårdast på skola, vård och omsorg. Så är det. Men du, Henrik, Hörbyborna då, hur reagerar de på det här skiftet? Ja, till en början med så var det ju väldigt positivt. Det var ju en känsla, enligt mig då, det är säkert partikamrater som inte håller med, men det var ju en känsla att folket ville ha förändring, och det blev ju ganska tydligt i valresultatet. Och det första året så var det väl idel göra, så att säga, och positivitet och så vidare. Men jag känner när man är ute på byn och när man pratar med folk, så börjar det komma en lite mer kritisk ett kritiskt förhållningssätt, så att säga. Man har ju sett, nu har de ändå haft 2,5 år på sig, de kan inte längre skylla på oss. Nej. De behöver ju börja ta ansvar, och det har de ju inte riktigt förmåga till. Nej. Så att jag tycker man ändå ser ett litet ljus i tunneln om man tänker från vårt perspektiv. Men det kommer ju också kräva att vi vässar oss, att vi har en stark valrörelse, och den behöver ju börja nu egentligen. Ja, och vi ska ju aldrig vinna val på att de andra är dåliga. Det är ju lite så också. Det är ju det, vi ska ju vinna för att vi är bra, och det är det vi håller på med nu. Försöka utveckla vår politik och ta fram ett vettigt handlingsprogram, så att säga, som kan vinna förtroende. Men du, Henrik, alltså när en kommun blir så enormt belyst i media som ni har blivit, så blir det ju liksom, det blir en nationell angelägenhet. Det var väl ni och Sölvesborg där som verkligen stod i fokus under långa stunder. Hur liksom, vad gör det med en kommun? Hur känner kommuninvånarna? Säger folk att jag är från Hörby, och så är man stolt över det? Eller hur drabbar det, så att säga? Jag skulle säga att man inte säger att man är från Hörby, framförallt inte när de här stora pressuppbåten har varit. Liksom. Och det slutar ju inte heller. Ju. Som kommunalråd och kommunledning kanske man ska tänka sig själv lite för när det blir sådana här skop hela tiden. Men det kommer ju nytt på nytt, och när vi slår upp portarna till hösten så ska vi säga att vi är där igen. Men jag upplever att generellt sett är väl Hörbybon ganska stolt över sin kommun. Men det är just det nuvarande politiska styret som drar ner det i sanden lite grann. Ja, för det är ju en fantastisk kommun. Det är ju liksom inget uttal om sagt att det är en bra kommun, utan det är ju det här, alltså, man gör ju bort sig från styret med allt ifrån dumma uttalanden och om HBTQ-frågor och sättet att bemöta er och turbulensen och arbetsgivarpolitiken och så. Så att det är ju liksom inte invånarnas fel på något sätt. Även om en del av dem har röstat fram nuvarande styre, så är det ju en fantastisk kommun, det ska man ju komma ihåg. Men hur liksom, vad grundar sig missnöjet i Hörby på? Alltså, varför har Sverigedemokraterna lyckats etablera sig där på det viset? Jag skulle vilja säga bland annat trygghetsfrågorna, att de över tid har varit en utmaning. Och SD gick ut med ganska tydliga budskap på vad man ville göra, sen att det inte har hänt något, det är en annan sak. Jag tror man har ridit på den nationella vågen gällande invandring och så vidare. Den har väl inte varit extrem på något sätt i Hörby, och det har inte medfört några problem, snarare tvärtom. Hos oss, många egna företagare etc.
underlag till byskolor. Om man nu ska ha det, är väl invandringen alldeles utmärkt i det? Så är det ju. Och de, en väldigt stor andel av dem som har flyttat hit till Hörby har ju liksom också tagit sig vidare i livet. Mm. Jag jobbar, under min studietid jobbade jag på ett HVB i kommunen med ensamkommande grabbar. Och förra veckan så tog 5 av de studenten. Bara det är ju en jätteseger. Ja. Det är ju helt fantastiskt. Ja. Så att, och det är ju sådana historier vi har. Mm. Så att det har ju inte, de red ju på den den nationella vågen, och jag menar på att det är felaktigt. Mm. Och sen var det ett missnöje mot enskilda politiker förra mandatperioden, och förra mandatperioden igen så blir det ju alltid i kommuner att det är väl, har tyvärr blivit ganska personfixerat. Ja, tyvärr. Och det har varit drev mot vissa och så vidare som har gjort att det har ju de tjänat på. Ja. Du Henrik, nu går vi ju in i ett valår här snart. Du kanske till och med har nyval snart med tanke på vad vi fick för besked av Vänsterpartiet oansvarigt här nyss. Vad ser du framför dig i Hörby? Ja, vi har ju haft som parti en stor uppförsback tidigare. Det känns som att vi har börjat komma lite mer på banan. Det ska ju tilläggas att vi är fritidspolitiker allesammans. Mm. Och då, man har den tiden man har. Mm. Men det känns som vi har börjat komma på banan. Vi har fått igång politikutvecklande arbete där vi försöker engagera medlemmar. Det börjar trilla in fler och fler medlemmar. Det är också roligt. Och framförallt medlemmar i olika åldrar, olika härkomster och så vidare. Det är ju fantastiskt. Och jag tror det är ju en samlad bild som vi ska lägga fram i valrörelsen, att socialdemokratin är ju, den representerar ju brett. Ja, det är hela Hörby som är med i sossarna. Ja, men det är ju, ja, men det har ju blivit så. Det är ju helt fantastiskt egentligen. Och de gamla, de blir kvar, för de är ju väldigt viktiga erfarenhetsmässigt och så vidare. Så man, de kan dra en lite i örat också. Och sen så vi har ju fokus på våra kärnfrågor, de mjuka värdena som äldrevården och skolan och etc. Och där har vi ju mycket att vinna. Där har vi ju ganska stort förtroende. Det märks ju också när man pratar med folk på byn. Du, när du nu sa det här med äldre drar dig i örat och så, det tycker jag är ju spännande, för att du är ju lite unik i den här valkretsen i att du är så pass ung och är ledare för partiet i parlamentet. Hur känns det att vara, för du är runt 30 någonting sånt va? Jag har inte gjort den bakgrundsanalysen på det, så att jag vet faktiskt inte hur gammal du är, men runt 30 måste du vara. Och hur känns det att vara ung och ha ett så stort ansvar? 28 år, det är viktigt, Ola. Nej, skämt åsido, det är det inte alls. Jo då, jag är, det är my bad. Runt 30 inkluderar 28, men jag förstår. Ja, det gör det. Jag förstår att var går gränsen? Ja, jag är 38 och jag vill inte vara runt 40. Lite så. Nej, men det, alltså, det är väl en sak att vara ung, men samtidigt så det är ju, det spelar ju inte någon roll ålder och så vidare. Förtroendet man har, det har man. Och vi har ju en fantastisk partiorganisation där vi verkligen backar varandra. Och som 28-åring så det är man kanske inte som 38-åring heller. Man är inte expert rätt över, som man nästan ska förväntas vara när man är KS-gruppledare. Ja. Och då är det ju så oerhört viktigt att ha det här folket kring sig. Jag brukar säga tekniska nämnden och så vidare. Det är alltid bra att kunna ringa där när man inte riktigt har koll. Så att, nej, men det, jag skulle inte säga det som ett hinder. Det är ju ibland lite ensamt när man sitter på de här träffarna. Man kommer med sina egna perspektiv på saker och så vidare som kanske inte alltid går i god lag. Men jag tycker partiet som helhet har blivit mycket bättre på det här. Och lyssna brett. Och jag tror det är en grej vi kommer vinna på. Och vi ska ju vara tydliga med att du är ju erfaren för din ålder. Det är inte så att du är någon duvunge i det här, utan du har ju varit med och suttit i KS förra mandatperioden. Och förra igen. Förra igen också. Så att, och du har varit aktiv länge. Det känns som att du har varit med lika länge som jag. Och jag menar, någonstans så är det ju som du säger, att ett gott ledarskap bygger inte på att man kan allting själv, utan det bygger ju på att involvera. Och den som kan allting som politiker, brukar jag säga, ljuger. För det finns ingen så. Nej, men det är så. Möter en politiker som kan svara på allt och ljuger, den är ju garanterat om någonting.
Så att jag tycker det där är väldigt klokt. Men jag tycker det är spännande och upplyftande att se det arbete som du gör. Och det är glädjande att du har de perspektiven. För de saknas ju ofta i många, många av våra rum. Att någon faktiskt lyfter handen och säger det här måste vi tänka på. För vi har en annan grupp i samhället som också har en röst. Och där är du ju viktig. Men du Henrik, den här dagen kommer ju utvecklas framöver här med utvecklingen i riksdagen. Även om detta kanske inte sänds idag, det vet jag inte. Det är torsdagen den 17 idag. Men jag skulle innan jag släpper dig vilja veta nu när pandemin börjar rullas upp och vi förhoppningsvis är ute ur den snart. Vad längtar du till då? På ett personligt plan. Du svarar på vilket plan du vill. Ja. Men givetvis på ett personligt plan också. På ett personligt plan så längtar jag efter att få göra en utlandsresa. På att ha en... ett stort, en riktigt fin midsommar. Det får vi kanske inte i år. Men en sån tillställning där man liksom får träffa alla nära och kära på en gång. Och givetvis i mitt arbete så 100% närundervisning. Ett begrepp som jag aldrig trodde jag skulle behöva mynta. Jag är ganska trött på det här nu med Zoom och Google Meet och så vidare. Ja, det förstår jag. Vilken insats min lärare har gjort alltså. Ja, det har varit utmanande. Ja. Och på ett politiskt plan givetvis att kunna gå ut och prata med folk, kunna bjuda in till öppna möten och återta dialogen igen som vi inte har lyckats. Där har vi inte lyckats via distans riktigt så bra som vi hade önskat kanske. Nej, det är ju... Så att, och njuta lite kanske också. Men då hoppas jag att vi, eller du i alla fall, kan få till en rejäl jäkla kräftskiva när det är dags då. För då kanske det har släppt. Om inte annat det så får det bli en gåsamiddag i höst. Ja, det hade varit fel. Ja, jag är jättetacksam Henrik för att vi fick tillfälle att snacka med dig. Och önskar dig och kamraterna i Hörby all lycka till. Och så hoppas jag att vi i något annat sammanhang kan fortsätta dialogen och prata om det här. För att det ni gör i Hörby är fantastiskt viktigt och du är oerhört duktig på det du gör. Så stort tack Henrik för att vi fick prata med dig. Tack så mycket Ola. Jättetrevligt.